Ja, vi är på hotellet just nu och så det ser med ett rym ut. Det finns nog inte så mycket att säga om det här rymmet. Och här har vi en väldigt uppstädda Jakob som håller på att låsa dörren. Yes, uppstädda som vanligt. En ovanligt som är så här uppstädda. Det var lite speciellt, det är som att det ska vara en lille, ja vad ska man kalla det här rymmet? Ett lille vardagsrym ja. Mellan två sådana hotellkorridorer. Ja, det är lite roligt att man ska gå igenom en sån där. Som ett kök emellan typ, det var lite speciellt faktiskt. Ja, vi ska se något av vad han har planerat. Ja, han skickar en adress åt mig just dit vi ska komma. Ja, ja, okej. Okay. Men då så, kan man få jag kanske? Hon får adress på köpet och ta hissen. Yes. Marmorhissar. Bussigt värre. Ja, vi får ut då. Ja, vi gör det. Tada! Fossen har just skickat att vi ska komma till Tomtebo gårdskolan Tomtebo. Så där ska vi råka på. Jag ska ta och provringot. Hela gubben. Tomtebo gård. Andreas sa han skulle komma hit. Så. Får se om vi hittar varannan av de karen. Ni får ett parkerar. Aha. Vänta, ni måste parkera någon annanstans för jag får ett parkerar. Men jag vet var det ska parkera. Ni måste parkera på andra sidan. Okej, okay. Okej. Okay. Hej, nu, alltså vet du, jag håller på att vrida på en svensk. Alltså du har du fått något fint? Nej, på riktigt heter det. Jag vet hur svårt det är att inte ställa svensk. Ja, jag fattar. Välkommen tillbaka. Vittu, herregud. Oj, oj shit. Okej, okay, jag ska ta svensk. Ja. Hej, och nu är vi tillbaka. Oj shit. Kör det på riksvenska då. Alltså förlåt, oj vad fan är hänt. Okej, förlåt, alltså förlåt. Hej och välkommen tillbaka till vloggen. Nu tar jag över. Jag kommer att vara vloggägaren. Och jag ser så det, jag är på studiebesök, inte det studiebesök, men jag är på praktik och nu ska ni få följa med på vloggen. Jag är på en fest och jag träffar vänner från en, här, jag är från Umeå och här är en jättefina folk och vi ska se vad de känner. Och så här är det, jag snackar riksvenska väldigt mycket så här blir lite... Vad innebär det? Jag har inte nyrat den här. Så, jag kan berätta sen. Så här ser det ut i Vanveno, ungefär. Och överlag så är det så här. Här är ett väldigt fint ställe. Och ni kan få följa med lite på festen sen, men vi kommer så det är en, inte snacka så mycket. Men jag kommer berätta att jag träffar en som heter Ida. Och nu är vi, och mina vänner kommer hit och hälsa på, för jag kommer bo här imorgon. Och vi har sådär... Vi kommer ha väldigt så här fin kväll och nu kommer vi festa och vi kommer kanske äta någonting och vi kommer ha kul. Men min riksvenska är sjuk. Så vi är i Umeå och det är jättefint ställe och min kameraman kommer lite att se film runt. Vi kommer lite good times och vi kommer roligt och det kommer bli så det är en bra kväll. Följ med så kör vi. Det här är min kompis Ida. Hej. Vill säga hej. Hej. Ja. Alltså min dialekt är för ett helvete. Hossen chatt. Jag vet inte. Sino, nu är det här på film. Det här kommer på film. Och vi lägger för Finland. Ja, jag kommer. Jo. Jag ska doppa hans här istället. Han har fastnat. Vad? Sug med helvete, han suger om jag fittar eller inte. Hej tjejer, vem här är bra på att suga? Jag måste ge en betur, men... Det gick åt helvete! Kom igen! Åh, oh, gott där! Där satt den. Kalle! Då
Jag ska ha tatueringen med och vi ska se vad det blir. Det här ser farligt. Det är du som får göra. Nu är vi på väg till en fest. Nej, vi har just varit på en fest. Ja. Nu ska på en efterfest. Vi har bjudit på svensk fest. Vi ska se hur jag ser ut, om ni kommer få se. Ja, vi ska till någon kompis till hon, Nelly. Nej, det är min kompis kompis. Jaha, det är min kompis. Kompis kompis. Nåja, nu har vi varit på två stycken fester. Ja. Så nu ska det bli skönt att komma tillbaka till hotellet. Ja,